two actors missing. Ja, men nu är allihopa med. Second shot. Ja, vart var vi nu då? Randakura. Randakura. Och jag blåste dem på en kapp. Hur är det fick du gratis? Jag kom från fel håll i kapp. Då fick jag inte köpa det där. Hon mobbade mig. Och så det då? Jag stod där grönläng och folk som fick ut varann. Skulle jag ta med en brösa? Och då tänkte jag, då blåser jag henne på kapp. Då säger jag ingenting. Bra jobbat där. Den lille høyen der nede, det er jo mye legere. Ja, visst. Ja, ja. Det er langt lyst av det på tiden.